Dags att ta upp potatisen. Kommit några på de två första, där på den tredje sitter några. Inga mängder, ser det inte riktigt klart kanske, en liten tallen där. Här kommer en juvel. Nej, jag vet inte, det är inga mängder. Det är kul att sätta dem i alla fall. När det växer upp man gör någonting. Nej, så jävla noga. Mest. Inga i gömme. Jag kollar sen. Har vi mer satt i sån jordsäck. Det här, den första var vanlig planteringsjord, ekologisk. Och den här är ju sån potatisjord. Så det kanske har kommit mer. Om den nu hänger på jorden. Den är lite fina. Jag är så små det här med. Ja. Några stycken eller? Lite här och var. Här kommer. Fråga mig inte vad de hette. De här potatisarna jag satte. Ingen aning. Jag köpte på Ekohallen. Satt potatis. Det kommer lite grann. Rätt ordentligt ändå. Några stycken eller? Lite grann. Det kommer. Då är det bara att skölja av dem och käka med sill och gräddfil och lite gräslök och smör på Mobrittas sill. Den är fina. Så jävla med annat som växer här emellan som inte hör hit. Kallas ogräs. Det kommer. Ja, det är. Det är till ett par dagar hemma här i alla fall. Vi satt där nere. Oj. Där nere bakom stugan finns ju lite mer. Om det har kommit något där, det vet jag inte. Vi kollar sen. Ja, jag får vara bra så länge. Kolla, jag var nog den minsta tallen. Okej, kör vi. Nu har tagit en box där. Fyllde upp den dunken rätt bra. Lite blast. Sen har vi kvar där borta potatis. Sötpotatis också. Den inte är klar. Får se vad det blir. Vi har bara satt på måfå. Det finns mer potatis att ta av här. Men det verkar komma rätt bra på varje sätt potatis. Okej, kör vi stenhårt. Mm.